Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny serie på den här YouTube-kanalen. Det är ett spel som jag hittade igår, vilket blir 4 maj. Det är 5 maj idag när jag spelar in detta. Och detta heter Shadows of Doubt. Och det är, jag måste säga, det är ett väldigt intressant spel. Jag kommer att sätta igång snart och så kommer jag berätta lite under tiden så här. Jag kan säga att jag har redan spelat in en sån här serie tidigare idag. Jag spelade in 4 timmar och så visade sig att spelljudet inte kommer. Så jag har kört detta tidigare, så liksom, ja, jag vet lite ungefär. Så det vi ska ta är en new game och sen ska vi ta The Dead of Night. För det är typ som en liten tutorial kan man säga. För så här går spelet till. Du är en privat detektiv. Och du löser liksom så här murder crimes och andra crimes också. Men det som är speciellt med detta spelet, det är att världen är sidbaserad. Alltså, den världen jag kommer generera, den är inte samma värld som den jag körde innan på. Eller till exempel, köper du det här spelet, då kommer inte du köra på samma värld som mig om inte du kör på samma sid. Likadant som Minecraft liksom. Så liksom staden ändrar sig beroende på sid liksom. Och det betyder även också att crimesen är annorlunda också. Och i det här spelet så är alla NPC:er har liksom ett namn, ett yrke, en lägenhet. Så liksom, det finns ingen NPC i det här spelet som är liksom pointless eller vad man säger, utan alla har betydelse liksom. För att antingen så kan de vara mördare eller så kan de bli mördade till slut liksom. Och det är liksom en helt simulerad värld liksom. Det är liksom, det finns inget script liksom på så sätt, utan det är liksom så här, får du ett quest eller liksom ett case som du ska kolla igenom, du kan inte googla för att det finns inget liksom, ingen lösning på det på internet, för att det caset du håller på med, det är unikt på grund av din sid liksom, eftersom att det är din egna stad och det är liksom helt andra NPC:er som kanske inte jag har liksom. Så det var en kort förklaring liksom på detta. Så här ser ni, Generate City. Och vi ska döpa den här, tänkte jag, till vi kan ta Osyria. Och vi vill ha Medium City, varför inte? Och sen Random Seed. Så här har ni alltså sidan som jag kommer köra på. Om ni vill köra på samma seed, helt enkelt. Om ni skaffar det här spelet. Så vi kör Continue. Och sen här har vi min gubbe, Joakim Kraften heter jag, Mail. Vi kan köra på Easy faktiskt, för det kan nog vara bra att köra faktiskt på Easy, tror jag. Så Continue. Så nu håller vi på att ladda in den här världen då. Det kan vara värt att nämna också att vi är inte liksom sådana detektiver som jobbar med polisen. Utan, vad ska man säga? Vi kan göra kriminella saker för att lösa våra liksom cases liksom. Så det kommer hända att vi kommer liksom bryta oss in på platser som vi egentligen inte får vara liksom. Så det blir lite som ett stealth game också liksom, där du måste smyga och liksom sådana grejer. Så det är ett jättekult koncept verkligen, och jag hoppas att ni kommer gilla detta lika mycket som jag gillar det. Så som sagt, första questet nu som jag kommer börja med är typ som en tutorial. Det är typ nästan samma. Det är bara liksom att NPC:erna är inte samma, så du kan inte speedrunna där bara rakt igenom och liksom, ja, du vet vem som har mördat för att du har kört tutorialen innan, utan det får ta några nya NPC:er och allt det där liksom. Men konceptet i det första questet är typ detsamma liksom. Men sen efter första tutorial questet liksom, då är allt helt random. Då kan vad som helst hända liksom. Jag gillar detta konceptet verkligen. Jag hoppas att fler spel hade gjort något sånt här liksom. En grej som kan också vara värt att nämna är att det här spelet är ganska krävande. Jag har inte en superdator. Jag har ett grafikkort på ett GTX 1070. Och det är typ minimum, eller måste säga, av vad som är liksom playable skulle jag säga. För det är liksom, jag får inte exakt 60 fps. Vi behöver inte ha ett tutorial för jag kan det nu. Jag ska försöka förklara lite så här, men som sagt, det är inte exakt 60 fps jag får, utan det är lite under, men ja, det är ändå hyfsat playable tycker jag ändå. Och jag kör på lite lägre settings också, så ja. Så här visar de bara lite staden,
hur det ser ut sen. Vi behöver inte titta på det, vi kan skippa det. Och vi kommer vakna upp i vår lägenhet. Your apartment. Turn on the bedside light. Så den här. Okej. Okay. Så här är vår lägenhet då. Vi kan se på staden här utanför. Alla, liksom så här, de NPC:erna som ni ser där. Det är inget liksom så här. De är inte där liksom så några så här extras liksom bara för att det ska liksom se coolt ut. De är betydelsefulla. Den personen som står där skulle kunna antingen vara mördare eller bli mördad någon gång. För den NPC:n har ett namn, ett jobb, en lägenhet. Som, och de liksom kommer leva livet, alltså de kommer liksom göra sina rutiner medans vi kör liksom. Så vi ska gå ut härifrån och så ska vi tända lite lamp. Oj, den släckte vi precis. Lockt. Ja, vi nu, det var ytterdörren. Se om vi kan tända upp här lite. Och som sagt, världen är helt gärna... Åh, jag trodde det var man som stod här. Jag trodde detta var en människa. Jag trodde detta var huvudet och sen den här skuggan var liksom kroppen. Och det är skit. Det är fasmofobi vi kör helt precis. Så vi ska tända i köket också. Här. Så som sagt, när jag har kört liksom de här tutorialsna så har jag aldrig haft det här huset förut. Utan det är helt eget, alltså nygenererat liksom. Answer the telefon. Så som sagt, det här är ganska lik liksom varenda gång du kör tutorialen liksom. Men det som sagt, det är bara liksom ja, tutorialen. Sen är allting random. Så vi får ett random samtal. Ja, vi kan nog hänga på det. Search the apartment for clues. Så nu ska vi gå runt liksom och leta lite så här. Bara liksom. Till exempel vi såg i köket här en hair grej här va. Den ska vi ha hair pin. För det funkar som en lock pick. Alltså det som man så här kan låsa upp liksom dörrar och sånt. Sen det finns en här också. Nej, det gjorde det inte. Men det ska finnas en till i alla fall. Men det finns en note under vår dörr här. Så den ska vi läsa. Find Callie Dennis. Så här är också coolt. Du kan pinna det här för varje case. Så nu har vi ett case liksom vi ska göra. Liksom. Ja, först får vi klicka så. Sen kan vi pinna den. Men ni ser, ni vet i de här klassiska liksom detektivfilmerna så har de så här en tavla liksom där de har massa ledtrådar och så har de massa snören som dras mellan alla ledtrådar och sånt där. Det är exakt likadant. Och så bara så har du snöre mellan de här två ledtrådarna liksom. Så vi har liksom noten här som vi hittade. Och sen har vi den här personen Callie Dennis som vi inte vet just nu så mycket om utan vi vet bara hans namn, han eller hons namn. Men vi ska leta vidare lite för vi ska hitta den lådan ska vi öppna. Som sagt, jag kan ju lite av den här början som jag har kört några gånger nu. Pengar ska vi ta. Pengar. Det dokumentet behöver vi nog inte. Letter. Vi ska leta upp den här Callie Dennis och det gör vi i den sån här city bok här. Så Dennis. Och som sagt det här är helt randomiserade namn också. Så har vi var han bor någonstans. Så då vet vi det. Jag behöver fortfarande hitta den sista grejen. Se om vi kan hitta den här någonstans. Om vi öppnar det här kanske den ligger. Dokument. Här har vi en codebreaker. Den kan vi ta. Fortfarande ingen. Look for hair. Se om vi kan. Ibland ger den så här tips på var det ligger någonstans. Splint. Vänta, där ligger den. Paperclip. Nu kan vi gå och öppna den här lådan. Så vi behöver liksom låsa upp det här padlocket. Okej. Okay. Och här ligger våra gamla detektivsaker liksom. Så här har vi liksom
watch, print, scanner, handcuffs. Lite saker vi behöver. Och så fick vi 30 lockpicks också. Så ja. Så om vi klickar ner på den här adressen så kan vi klicka här för att liksom ja, visa en pil på vart vi går någonstans. Så jag tänker att vi drar dit. Så vi låser upp våran dörr. Och låser också efter oss. För att liksom, om jag förstår rätt så ska folk kunna göra inbrott medan du i din lägenhet liksom. Så ja. Så som sagt, spelet kommer lagga lite när vi är så här utomhus och lite sådana grejer. Så det är inget konstigt med videon utan det, ja, det kommer se ut lite så här laggigt liksom. Vi gick förbi det. Oj, hit. Oh, precis att jag hann innan de stängde dörren där. Så tredje floor. Här är andra. Och tredje. Då är det alltså den här dörren. Så vi knackar först. Ser inte ut som att det är någon som kommer öppna. Kommer behöva vänta tills de kommer gå förbi där. För jag tror vi måste öppna låset genom att lockpicka det. Och då får inte någon se att vi gör det. För som sagt, det här är, vi är inte med polisen utan det här är... Oj, hjälp, du ligger precis vid dörröppningen. Här ligger till med en pistol också. Okej, vi får investigera den här. Så vi inspect photo, okej. Så vi searchar den här personen, lyckas till target. Gör jag inte det då? Alltså. A bullet, ja, det är typ samma som alltid varje gång. 8 mm skott. Okej, vad mer? But it has appeared that the victim has been shot to death with a pistol or revolver. I can determine the time of death is between typ kvart över 12 och halv 2. Någonstans däremellan så händer liksom mordet. Vad mer har vi? Take print. Okej. Så först polisen kommer komma hit efter ett tag. Så vad vi kommer behöva leta efter är en flyktväg. Och det har vi precis här. Så det är ju bra. Se om vi kan hitta fler också. Det ska finnas en här också tydligen. Den är lite svårare att nå upp till, men vi når precis ut till den. Ska tydligen finnas en till, och det är lite ovanligt för att... Oj, hjälp, vilken stor lägenhet det här är. De andra lägenheterna som det här questet har haft har bara haft... se om vi kan komma upp på de här. Okej, whatever, vi har hittat den i alla fall, men vi har bättre ställen att fly från. Här har vi hans plånbok. Och ja, eftersom att du är ju... Ja, jag vet inte om du kommer behöva de där pengarna mer. Så, där har vi lite mer info om dig. Här har vi ditt work ID också. Så den kan vi ta. Så ni ser där uppe till vänster så står det trespassing. Det liksom den visar vad det är för olagligheter vi håller på med just nu liksom. Och där under står det hur mycket i böter vi kommer få betala om vi blir liksom hittade liksom. Nu ska vi testa att ringa telefonen här. Det känns lite obehagligt att göra detta precis när det kroppen är, men ja. Så vi ska ringa detta nummer som står till höger här. För det är ett nummer som visar vilka som ringde den här telefonen senast. Och då har vi detta numret här. Så det var de som ringde senast. Om vi... jag vill låta det vara faktiskt. Vi öppnar våran... Eller vi tar fram våran... print scanner här. Och så tar vi print. Det var nog det jag gjorde innan tror jag. Men
Vi ska leta efter andra slags prinsar. Här finns en till exempel. I kassaskåpet, så någon har varit här inne. Se om vi har något print. Här har en print. Type B. Okej, okay, så här är Callie Dennis. Så vi har en Type B också. Vad har Callie Dennis för... jag kanske skulle ha... sparat ner de här, så... Sen hade vi Type B där. Det är någon annans, för att Callie har Type A. Okej, så för det mesta är Callie. Jag tror vi har hittat det vi har behövt hitta här. Vi kan kolla i... någon fågel som kvittrar. Tror det är dock ganska lugnt. Vi behöver ändå hitta fler ledtrådar. Om vi hittar köket. Det är stor område. Vi kollar igenom soporna. Okej, så det är någon, något kvittor där ser det ut som. Kan man alltid vara bra att behålla. Jag hoppas att jag... Vänta, vad var det med saker här i? Ja, dirty napkin. Dirty napkin. Dirty napkin. Och ett recept, men det var den vi tog där. Check out the address book, it may be useful. Det kan vi göra. Address book. Vad som låter? Oh! Okej, vi måste fly. Vi måste fly. Vart hade vi... Okej, polisen kommer nu. Så vi måste fly. Vi hann inte leta efter fler ledtrådar. Men det är lugnt. Vi har ändå ganska bra information. Så nu måste vi bara hitta en väg ut härifrån. Okej, där har vi någon person. Kanske inte så bra att gå in där en person är. Här kanske. Ser ut som något badrum, men jag tror någon måste vara någon som är hemma här, va? Sitt fast. Okej, vi pikar under. Okej, ser inte ut som att jag kan se någon där, men... Det är någon där, det är någon där, det är någon där. Vi drar. Nej. Okej, vi måste hitta en bättre plats. Där har vi kameror. Men det kanske är positivt, för då är vi nog i hallen. Finns det ingen lägenhet som liksom... Någon ligger och sover eller är inte hemma? Någon borde vi kunna hitta. Det är kameror överallt. Så vårt mål just nu är bara fly härifrån. Vi har ändå hittat... någorlunda okej bevis liksom. Här ser det som att det är mörkt. Så här kanske vi har lättare för att... fly. Okej, vi måste hitta ytterdörren. Det är förmodligen... den här dörren. Ja. Okej, vi måste låsa upp den. Inga vaknar precis när du... Sådär. Nu ska vi bara... Går vi bara lugnt. Ner. Ingen som misstänker oss. Sådär. Då har vi... hämtat de bevisen. Så nu ska vi sticka till City Hall. Och plocka upp en murder case resolution. Jag läser om det kanske går lite snabbt det här, men... ja. Det kommer inte gå så snabbt sen när de här casen är randomized. För att då är helt random och då är det
helt upp till oss att liksom lista ut det. Utan några guidelines överhuvudtaget liksom. Så vi tar en sån här resolution eller form. Den ser vi här. Så här är vad man skriver in, liksom namnet på killern, om man har arresterat den, bevis på att den har varit på plats, var killern lever, alltså bor någonstans, och vart murder weapon är någonstans. Så nu kommer spelet ge oss lite så här leads eller så här tips på vad vi skulle kunna leta någonstans nu. Och jag kommer nog göra det så som jag har gjort de gånger jag har kört en tutorial. Jag kommer börja med investigate phone calls. För det är ett ganska enkelt sätt att hitta helt enkelt vilka som skulle kunna vara inblandade. Så då brukar jag ta adressen igen. Så vi ska gå tillbaka dit. Men vi ska inte gå tillbaka till lägenheten. Eller alltså den personens lägenhet. Ska se, vi ska in. Kan det vara lite längre bort som jag tänkte mig på. Och hjälp, där var någon som sprang. Någon som hade bråttom. Så vi ska in här. Stänger ju efter oss. Men vi ska inte in i lägenheten, utan vi ska faktiskt ner här. Och här får vi vara lite försiktiga faktiskt, för att vi ska in. Här ska vi nog in, ja. Tror jag. Nej, inte exakt här. Utan vi ska hit först. Och här, vi ska in här ska vi göra. Och då måste vi stänga av larm och sådana grejer, så vi måste in här först. Ja. Det var en kamera som såg oss där, men jag tror det är ganska lugnt. Okej, den tittar bort nu. Så stänger vi av den och så släcker vi lamporna för säkerhets skull ifall. Okej. Så vad vi ska göra nu är att vi ska öppna upp den här grejen. vad detta är för någonting är att det är en... här kan vi se alla telefonsamtal som har gjorts i den här byggnaden. Både liksom har kommit in samtal och gått ut samtal liksom. Så här har vi då. Och våran lägenhet, eller den lägenheten som var hans där då, Callie. Eller förlåt, en female. Hennes lägenhet var 301. Så då kollar vi här då incoming. Så här har vi ett samtal från 502 Johnston Terrace. Så den vill vi pinna och spara där. Sen har vi det två samtal. Ser det ut som. Det är bara ett samtal som kommer in. Det är 2318. Ja, vänta, det är ju samma. Det är ju samma lägenhetshus. Så det förklarar saken. Här har vi ett unknown location. Och så har det också alltid stått. Så vi har egentligen bara ett. En som har ringt. 2318. Om vi kollar på när detta hände. Så det var kort efter någonstans där, som det samtalet hände. Så vi skulle vilja gå upp till den 502. För att se vem det är som bor där. Vi kan ta hissen. Upp till den lägenheten. Sådär. Och så 5. Eftersom att den började på 502, då är det femte våningen. Och här har vi till med 502. Det var 502, va? Ja. Då knackar vi.
Får se om det är någon som öppnar. Tjena! Tjena, vad är ditt namn? Okej, så den här människan verkar inte vilja berätta sitt namn. Ibland så kan man muta med pengar. Okej, de gick med på det. Alejandra. Okej, nice. Have you seen or heard anything unusual? Nothing. Okej. Do you know this person? That's my friend Callie Dennis. Okej. They work at the Lilac Corp. Saw them today at around 3 a.m. Could you provide fingerprints? Okej. Du var inte alls villig för det där. Kan jag komma in? Not a chance. Om du får 50. No, get out of here. 100 då. Jag tror inte jag har mer pengar än så jag kan inte... Nej, då får vi säga godnatt, eller goodbye till alla andra. Ja, just det, vänta, jag glömde. kan jag få upp henne på alla... Nej, det fick jag inte. Okej, då måste vi... Kan du öppna igen? Nalla? Jag glömde identifiera henne. Så jag kan få in henne i liksom min sån här grej. Där, tjena. Oj. Nu är det exakt samma misstag igen. Inspekt, så. Där har vi det. Sen kan vi dra en linje så här. Bara så att visa så att den... adressen eller länkar till henne där liksom. Det var det. Nu kan du stänga dörren. Stäng dörren. Okej, jag får stänga den här åter. Så. Nu vill jag kolla lite fingerprints här. Se om det finns några fingerprints här. Fingerprint type B. Okej, så vi har en type B. Och jag tror det var en type B där också. Så. Och det är lite sus. Det kan vara ett bra lead att gå på i så fall. Ja, just nu där, vi skulle kunna ringa det numret. Så vi behöver då vi behöver gå ner till ground och så får vi leta efter en telefon så vi kan ringa det numret. Och en telefon kan vi hitta i en restaurang till exempel. Jag ska säga, jag hade precis vant mig vid den staden som jag spelade in förra gången. Så nu kommer jag vara helt... Ah, här har vi diner. Så det är typ samma byggnader. Men det är bara att byggnader flyttas runt så att det blir liksom olika städer. Men här har jag hittat den här i alla fall. Och då ska vi ringa detta numret här då. Det här numret. Så det är 627-3122. Se vem som svarar. Whoever this is, I'm not interested. Alla i andra... Okej. Okay. Då är det alltså alla i andras nummer där så. Okej, okay, så allting bara drar sig till alla i andra. Så då kan vi även... koppla ihop det numret där till henne. Alltså det behöver inte betyda egentligen att detta är hennes, men hennes ytterdörr hade type B. Så det, hon sa någonting om 3 a.m. att hon... Det är lite märkligt eftersom att hon var död redan vid den tiden. Så det var definitivt märkligt. Vi skulle kunna sticka till frågan är om det är värt att sticka
till hennes jobb. För helt ärligt, jag är ganska säker på att det är någon av personen. Så jag bara funderar på om vi ska bara köra direkt på att göra ett litet besök i hennes lägenhet. Ett litet oväntat besök. Hon verkar inte vilja låta oss komma in i lägenheten själv. Så då får vi bjuda in oss själva helt enkelt. Det är 3 pix vi behöver också. Okej. Klarade det galant. Oh. Det är mörkt här inne, okej. Öppna den här ifall om vi skulle behöva. Okej, så vi vill leta efter... vi vill leta efter... Vänta, mordvapen antar jag. Paperclip, det kan vi ta. Det kan behövas. Note. Tror inte detta är någonting riktigt som leder oss vidare. Oj, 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 här har vi något vapen. Producing large number uses low caliber. Okej, så den här sparar vi, för här har vi potentiellt mordvapen. Det är Type B, men vi skulle behöva... Vi skulle kunna arrestera henne kanske medan hon ligger och sover. Har vi stängt dörren förresten? Ja, det ser ut som det. Bathroom, nej, det är inte det vi vill ha. Bedroom. Okej, det finns 2 dörrar till. Okej, det var fel bedroom. Okej, jag tror nog jag vill ha handcuffs redo. Get in bed? Nej, det vill jag inte göra. Handcuff. Okej, så. Nu har vi arresterat henne. Har du någon lampa så? Okej. Inspekt. Nu får vara lite försiktiga. Nej, vi ska inte slåss, vi ska inte slåss! Kan vi få dina fingerprints, tack? Det är lite jobbigt att du sitter så där. Där hade vi handen. Take print. Okej. Okay. Nej. Okej, okay, det är dina fingerprints. Då har vi den så. Nej. Okej, okay, har vi allting nu? Vi har arresterat henne. Vi har... Okej. Okay. Vi... jag måste fundera. Jag tror vi ska ha allting. Så vi drar härifrån. För vi har satt handcuffs på henne och då är hon liksom, ja, arresterad. Nu ska vi bara se till så att de inte... Vi stänker oss för någonting. Visst, det ser lite sus ut att det kommer ut från någons apartment, men... Jag tror det är lugnt. Så länge vi bara kommer ut härifrån så är det lugnt. Ja. Okej.
Då ska vi fylla i det här formuläret då. Killer's name. Det är hon. Arrested är hon. Evidence. Ja, det är fingerprintsen. Hon bor på den adressen. Och murder weapon har vi där. Sen. Så går vi och lämnar in. Det kan vara så kanske att den arresta. Undrar om man behöver ta ett foto på att hon är arresterad eller inte. Jag har ingen aning, men vi får se vad som händer. Vi ska in här vet. Så vi ska lämna in det här formuläret nu liksom. Som sagt, det kommer vara lite mini speedrun detta liksom, bara för att jag är färdig tutorial liksom. Så vi lämnar in den där nu då. Så får vi se resultatet. Jag hade rätt på namnet. Okej, det blev att hon blev. Okej, vi hade rätt på allt. Sold. Så då har vi klart vårt första case. Jag tänker även också vi kan stanna till här och bara köpa lite mer lockpicks. För det hade jag problem med. Vi kan köpa en kamera också faktiskt. För det kan vara bra att ha. Så. Så nu ska vi gå till våran apartment. Social credit level up 3. Jag har inte helt exakt lärt mig vad det där betyder. Men det får vi se. What? Jag har svårt att acta som att jag är surprised. Som att jag har spelat tutorialen redan 2 gånger. Men de har tagit vår apartment. Vi får inte ha kvar vår apartment. Så nu måste vi hitta Ren Fuji. Och då behöver vi hitta en sån bok. Och egentligen är detta trespassing, men vi gör detta bara för att jag tror detta är lugnt, för jag tror ingen. Jag tror det var en kamera som hade satt ut den. Det har inte hänt tidigare. F. Och så letar vi efter den. Nej, det var ren. Ja. Så det är samma lokal fast bara högre upp. Så vi kan ta hissen upp. Det är 9:e våningen, så det är någon. Det är några trappor. Får hoppas bara att Ren är i sin lägenhet. För förra jag gjorde så var. Okej, de här är bra. Jag fick stå och vänta flera timmar typ på att den personen skulle komma till sin lägenhet. Men Ren var i alla fall. Sådär, oj, hjälp. Tjena. Vad var ditt namn? Jag kommer inte ihåg exakt vad den här personen skulle prata med, men okej. It's a basement. Okej, så vi får en ny lägenhet nu i källaren. Ja. Yeah. Yes. Okej. Hej då på er också. Men det är inte ens den här byggnaden. Och som sagt, vi kommer ju lära oss den här staden ju mer vi spelar liksom. Vart allting ligger liksom. Så här nere är vår nya lägenhet. Här. Tror jag. Eller? Ja, det var det, så chockade bara att han. Ja. Så där är vår nya lägenhet som absolut inte ser ut som vår första lägenhet. Har inte den här? Jo, där bakom dörren. Nice. Ja. Vi får leva så här helt enkelt. Men vi kan byta lägenhet senare sen. Så ja. Jag ser vad lockt det är. Vi är i vår lägenhet. Så. Men vi ska i alla fall. Vi är färdiga med det här questet nu i alla fall. Så vi ska klicka på close this case. För att därefter sen
så är vi klara med tutorialen och då kan nästa murder case komma när som helst. Det kommer inte komma upp direkt, utan det kommer när det väl händer, eftersom att det är en simulation av samhället liksom. Så ja, jag kan inte påverka när det kommer, utan det kommer när någon NPC väljer att göra det helt enkelt. Men sedan medans kan vi göra lite små uppdrag medans. Så, men vi klickar i alla fall på close case. Confirm. Och där var vi färdiga med det. Så jag säger så här, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Skriv vad ni tycker om det här, så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.